11 ekipage samlade bakom startbilen som har cirka 100 meter kvar till start. Bilen har släppt fältet och de är iväg mycket snabb ut där. Nummer 6 Glenn Palema, favoriten som är på väg mot ledningen, följd av 5 Jörn Sunlight. Startgalopper för nummer 4 Nice Cortina och för nummer 10 Just Face som finns långt efter fältet. Galopp nu också för 2 Öna Sonja. Nummer 6 Glenn Palema i ett par tre längders ledning. Det var de ur den första svängen som tvåa följer. Diskvalificerade nummer 2 Öna Sonja, Mattias Alm. Nummer 5 Jens Sunlight, Malin Asklund. 6 Glenn Palema har passerat 500 meter på 14,8. Har ett par längder till andra hästen som är 1 Lenas unge Pasha. Sedan följer på innerspår 7 HB Party. Först i andra spår en bit ner 9 Foresight Action. Vi har fjärde invändigt för 11 Viking Pågen. Sedan som 2 i andra spår en bit ner i kön nummer 8 och det är briljant. Tittar vi invändigt så har vi 5 invändigt nummer 12 Will Ola Sarn och sist på innerspår har 10 Just Face anslutit efter tidig galopp. 6 Glenn Palema i ledningen upp till varvet följd av 1 Lena Sunge Pasha 1000 meter passeras på 16,4. Till attack i tredje spår nu nummer 8 Audi Brilliant samtidigt som ledande 6 Glenn Palema går in i slutsvängen och har 500 meter kvar. Följd av 1 Lenas unge Pasha i andra spår finns sedan nummer 9 Foresight Action har bakom sig åter nummer 8 Audi Brilliant som är tillbaka i andra utvändigt. Det ska avgöras, klockan ringer nu för ledande nummer 6 Glenn Palema som har ett par längder vid upploppets början följd av 1 Lenas unge Pasha. Nummer 6, Glenn Palema i ledningen. Där bakom försöker 1 Lena Sunge Pasha. Längre ut kommer också 9 Foresight Action. Men Peter Arnqvist, han kan defilera hem. Lorgårds Redes amatörserie med 6, Glenn Palema. Ägd av stall GP Nord. Tränad av Åke Svanstedt och körd av Peter Arnqvist. Vi hälsar ägarna och Peter välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda. Peter Arnqvist vinner väldigt enkelt med nummer 6 Glenn Palema. Tränad av Åke Svanstedt. Och en riktigt god kram också. Det gillar han, det ser man. Gratulerar. Tack så mycket. Vilket enkelt lopp det blev. Ja, kanske från sidan men inte när man kör det. Har du ont i armarna? Ja. Är det en häst som är bäst när han får dra på eget tempo där fram i ledningen? Eller skulle han vara lika bra om han får kanske gå i rygga? Svårt jobb. Nu har jag kört den 2 gånger och ledningen bägge gångerna. Och... Nej, det är jättefint travare. Han ligger på lite för mycket bara. Var du någon gång rädd att han låg på för mycket och att det skulle straffa sig till slut? Jag hade ju det sen förra gången här i tanken. Ja, men... Idag kändes det starkare och starkt hela vägen. Alltid skönt med en seger va? Väldigt. Lite kort om Global Midnight, hon vann i lördags. När får vi se henne nästa gång? Det vet jag faktiskt inte. Får jag höra med Åke. Han har säkert någon plan. Om du hade fått önska? Det är ett amatörlopp på Vincennes och Prix Rickhelgen. Så lät det inte i baren på Infracity på lördagskvällen, men det låter vi vara, eller hur? Ja. Grattis Peter. Tack. Sen har vi ju ägare också. Grattis! Tack, tack. Lika roligt varje gång att stå här va? Ja, härligt. Blir man lite extra nöjd när de vinner så här lätt med många längder ner till tvåan att du har en sån överlägsen häst? Ja, vi var ju lite spänta. Det var väl lite stri varming och sånt. Och så huskar vi ju förra löpet när han gav sig lite. Men vi är jättenöjda. Och Peter, han är duktig i sulkin. Peter är kanon. Stort grattis. Tack, tack. Glenn Palema vinner tillsammans med Peter Arnqvist. Lopp nummer 9, Lardegårds inredes amatörserie.